Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt på Bynkaboll. Jajamän, ja det ska ni faktiskt vara. Hej. Hej på dig. Hej ska du ha. Hej på dig. Du idag. Oj. Oj. Vad är det här? Self-support. Va? Nej, men den var liten. Nej, inte self. Shelf. Jaha, jag tyckte self-support. Ja, Shelf-support sa du faktiskt. Ja, precis. Som vi hyllar. Jajamän. Hyll-support. Oj, ja. Vilken tall shelf. Kolla här. Boom. Jajamän. Boom. Idag ska vi bygga en hylla. Boom. Färdig. Det ska bli spännande. Du, hur gjorde du sådär? Hur plockar du upp den där efter att du har byggt den klart? Det går ju inte. Om jag gör så här så kan inte jag plocka upp den på en hiss. Nej, men jag byggde den på hissen. Tog bort hissen så att det gick ner. Så att den skulle hamna på nätten. I see. Idag ska vi bygga en helikopter. Helikopter! Helikopter! Oh, shit, vilken stor helikopter du ska göra. Pappa tycker om stora saker. Nej, det gör han inte. Det gör han visst det! Skiter jag i. Håll bryten. Skiter jag i. Ja, men jag tycker det är bäst så. Det gör det, ja. Ja, det, jag tycker det är lättare att bygga med stora grejer. Men fan, vad stor den ska vara då? Det, ja, vad är det med det då? Är du, har du komplex nu? Är du avis eller? Är du avis? Avundsjuker. Har du någon karra? Har du någon karra? Ja, det har jag inte faktiskt. Nej, det har inte jag. Den får vara så här liten. En, ja. Två... Good tre, luck. Fyra, fem. Fan, vad är det? Sex måste det vara. Good luck. Good luck, Jack. Tack så bra, tack så bra. Vad ful den blev nu är det plötsligt. Du kan vara ful. Ja, men den här, jag tar bort det här igen. Jaha, du menar så. Ska du, göra, ja. Ska du bygga en pansarvagn till? Ja, det gick ju så jäkla snabbt och smidigt sist. Så jag tänkte att det kan väl göra. Alltså, om det gjorde. Ja, det var ju ofantligt var det. Varför kan jag inte vrida på de här rören, Softis? Mm, jag vet inte, du trycker på en knapp. Nej, de här går fan inte att vrida på. Jo då. Nej. Jo. Med Q. Nej. Ja, jo, men du skruvar den. Jaha. Gör du. Men jag vill sätta den. Ja, det går inte. Nej, jag säger ju det, det går inte att vrida den. Jo. Fast inte åt det hållet som du vill. Men då, måste jag bygga den åt andra hållet. Måste jag bygga helikoptern åt andra hållet, Softis? Ja, jag vet ju inte vad du ska göra med dem där. Vad din plan är här. Mm. Har en plan. Har du en plan? Ja. För en plan måste man ha. Det kanske du känner till. En plan? Ja, att man måste ha en plan. Ja, jo, det är ju sickande de. Ja, nu tänkte jag mig på arga snickaren. Jaha, nej, jag har aldrig kollat. Jag tror jag aldrig har kollat på arga snickaren. Dålig människa. Nej. Fan, jo, det är du visst det. Nej, jag väl ändå inte. Bara för att jag inte kollar på tv. Jag kollar, jag säger som dig, jag kollar aldrig på tv. Men du kollar ju uppenbarligen på tv så. Ja, jag kollar ju på kanal 5 Play eller vad det heter. Det gör du, ja. Så här tänkte jag att helikoptern skulle se ut. Att den skulle ha såna här flärpar som går ner. Ja. Är du med mig? Förstår du vad jag menar? Ja då. Mm. Det kan alla ha. Det gör du inte alls det. Du menar så här som jag håller på och bygger. Ja, precis så. Jag har inte en aning om vad du menar för flärpar. Sådana menar jag faktiskt. Ja, det gjorde du. Sådana där. Men det är liksom det är så här trademark. För en helikopter? Ja, den måste ha sådana där. Eller hur? Ja, det funkar. Kolla. Men vad lång din helikopter är. Ja. Den är värsta spetsig här. Säg att du har komplex. Men du har ju byggt fel så. Jag tog bort den biten. Vad gör du? Jag tog bort den biten. Jag hjälpte dig på traven. Tänk om det skulle vara så nu då. Vadå? Det skulle det väl ändå inte vara. Det vet väl inte jag. Jag såg ju inte. Nej. Ja, det vet du faktiskt inte. Nej, jag inte då. Så. Oj. Nu kommer det här. Nej, men. Det blir spännande. Vi har ju bara 15 minuter kvar på oss här. Okej. Okidoki. Ska se, vilken fyrkantig den blev här, kände jag. Jaså? Ja. Du kände det där. Jag kände på mig att den här vart... Nu vart den fyrkantig, kände jag. Ja, jajamän. Och då
Då är det så det får bli. Ja. Den sätter vi där. Den går till den gubben och den går till den gubben. Hur många kan jag sätta ut? Två stycken till hade varit. Eller tre till. Har jag lärt mig ett litet trick här? Nej, det gick inte. Jag, en sån jag kom på en grej som jag tänkte, det här är ju skitsmart. Och sen dagen efter såg jag en video, så var det någon som hade gjort likadant. Vad fan också, nu kommer folk att säga att jag härmar den där. Nej, men vad var det som var så smart då? Det var en styrningsmackapär jag kom på, som jag uppfinnade. Men det gjorde jag också. Så när du trycker på ena knappen så går det åt vänster, och trycker på andra knappen så går det åt höger. Nej, utan jag styr med A och D. Jaha. Ja. Det var, men hur, vadå? Har du kopplat dem till A och D eller vad? Nej. Nej. Jag är inte färdig än. Gör du en sån där Euromatic eller vad det heter? Nej. Nej. Vad fan är det här för någonting då? Varför är den där? Varför då? Den här är i mitten här. Ja, men den måste vara där. Varför det? Ja, för det, så är det. Det är så. För det var någon som skrev i kommentarerna, så sa han så här: lägg 15 minuter på att göra en sån här... Ja, jag såg den kommentaren. Orkar inte. Ge mig in på sånt där. Du vet inte hur det funkar. Det är väl det som är grejen. Jo då. Jag har kollat upp video på det. Jag vet exakt hur det funkar. Det har du. Så att kolla här då! Kolla på min helikopter här nu! Fan, ful den blev. Käft. Jag har inte gått dit än. Tack ska du ha. Vad sa du? Jag har inte tittat än. Nej. Ja. Ja, men det var... Lite jag håller kvar med min åsikt där nu efteråt. Jag tittar också. Det gör det, ja. Varför har jag tre av samma rör i hotbaren? Jag vet faktiskt inte varför du gör det. Är det här sensorer? Ja, det är det ju. Ja, det är det. Nice. Tack. Jag gör så gott jag kan. Ja, det är helt okej, Softies. Ja. Det är helt okej. Ska vi se här. Vilken är fram och vilken är bak här nu? Det vet ju inte jag än. Ja, jag har ju min fram redan. Och där är din fram. Ja, men då sätter vi den åt det hållet då. Fram åt det hållet. Så, oj. Himla långt fram den kom. Så någonting. Oj, herregud. Man sitter ju väldigt långt fram i en helikopter. Typ längst fram. Ja, visst gör man det. Ja, det skulle jag nog vilja påstå. Skulle nog vilja påstå att den här blev väldigt lång, den här helikoptern. Jag får korta ner den lite här, känner jag så tills. Jaha. Jag skulle nog vilja påstå att den här... vart lite för liten för att bygga det här på. Jag tar bort lite saker där. Ja, det gör jag med. Där kanske vi kan korta igen. Sådär. Typ. Den vart... Oj! Den vart lite... Vart lite för lång här. Ja, den här vart lite liten. Jag vill ha en liten mini-helikopter, men du ska ju ha styra den och härja den med någon sorts ofantligt konstiga saker. Så att okej. Okay. Okej. Okay. Jaså? Ja, ja, ja. Är det så du känner så visst? Mm. Ja, men fine. Lite så känner jag faktiskt. Fine. Fine, brothers. Ja. Sås. Ska vi se här. Varför är det? Jag har gjort fel här. Så här gör vi. Så. Det vart en rak. Var det trilska sättet? Det gör det, ja. Ja. Det tycker du inte om. Nej, ja, det är inte riktigt min kopp te. När det trilskas. Det kan jag väl inte påstå. Ja. Så, nu börjar vi få till det här. Det blir en riktigt trevlig helikopter här faktiskt. Jag svänger däråt. Och då ska den fräsas. Den ska gå dit. Bam. Den ska den ha en sorts... Kan vi se här. Drar vi tillbaka den så. Så... Två till. Så. Här ska det vara. Ja, nu har du den. Ja, just det. Din är ganska kort nu, ser jag. Ja. Den är nästan så att min är lite längre än din. Vad stor din är. Jo, men du tycker om så där så att det. Fan, där nere är det väl ändå ingenting. Håller jag på med här när jag ska inte våga gärna. Nej. Det här kommer att bli ganska... Hur gör man en glaskupol när det inte finns glas? Ja, jag tror jag skiter i det. Jag kör en sån här öppen planlös. Det gör det, ja. Kanske man ska ha så här duktholders. Problemet med den här är att den här är alldeles för smal för att det ska gå att göra det stabilt. Man kan använda duktholders så då ser man lite igenom. Ja,
Jo, det kan du väl göra. Jag tror jag måste gå ifrån lite den här klassiska helikopter... arrangemanget som vi har här. Ja, men det är helt okej, det är helt okej. Jag dömer ingen. Nej, vad bra. För att... Det kommer inte bli någon... Oj. Jag använder dukthållare här som glas. Oj, vad gör du nu? Nej, jag bygger om lite. Ursäkta röran, vi bygger om. Nej, men du bygger om. Jag tittar på. Ja. Nej, men det kommer inte gå att ha en stadig annars överhuvudtaget. Så att jag måste gå ifrån det. Ja, man fantiserar riktigt jävla bra. Så är det här glas. Jaha, du tänker så. Ja. Okej. Ja, men då får man nog fan... Fantisera. Ja, det men det som är så bra med våra tittare är att de har en sån ofantligt trevlig fantasi. Det har de. Fantasi har de. Fantasi. Rulla runt i min... Nej. Bland mjuka kuddar. Just det. Fantasi. Aha. Aha. Wunderbar. Ja, så heter faktiskt gruppen. Nej. Nej, det gjorde de inte. Nej, jag tror inte. De heter Gyllene skor heter de. Så heter de, ja. Jajamän. Gyllene skor och Gyllene tider. Det var två olika grupper där. Nej, det var faktiskt samma grupp. Men, ja, det var det. Men de hade olika sångare bara. Ah, ja. Så att, hoppas att folk fattar att vi... Skojar du? Ja. Tror de gör det? Nej. Nej. Och sen inte en enda kommentar om helikoptern. Allt är om den där låten. Classic. Oh, very classic. Vad händer om man släpper den där nu då? Jag vet inte. Ja, det är faktiskt. Nej. Så. Det är ju väldigt svårt att balansera saker, så är det ju bara. Jaha, du ska balansera grejen också. Ja. Nej, hela... Vad är det där för en helikopter? Jag sa ju att jag gick ut i bort ifrån det där. Ja, det har du verkligen gjort. Det där är en rymdraket. Är du på något sätt arg här nu? Nej. Nej, det är okej. För det jag känner hostila tendenser här. Vibrationer. Ja. Ja, nej. Jag är cool. Ja, nice. Och lugn. Cool, och lugn. Cool lugn är jag. Den satt jag lite långt borta. Och sen den. Dit. Nu ska vi se. Vad händer för att ta bort den där nu? Jajamän. Det var precis det jag gjorde. Jag tog bort den som den satt fast i softis. Ja. Det var inte så bra. Nu kommer inte jag någonstans här. Det är så då. Det var lite otrevligt. Sätter ut den. Så. Så. Det gjorde du inte, nej. Nej. Vad fan så här. Är det som slår bak i... Bak i stjärta? Här hemma. Nu måste ni fantisera här. Det här är glas. Punkt slut. Ja. Det här kan bli lite svårt här nu, känner jag, för att... Kör upp en planlösning här. Ja, för att den är mycket, mycket tyngre bak. Ja. Jag vet inte riktigt vart min är tungan. Oj. Varför är den... Missar jag en här, eller vadå? Eller vadå? Jag förstår jag inte. Nej. Ja, men den går snett iväg, fast den är symmetrisk. Det var lite konstigt, tycker jag. Tror den är symmetrisk då? Fast det är den, så att det är inga konstigheter där inte. Ah, vilken trevlig liten glaskupol jag har gjort. Nu vart den... Nu kom jag på att jag kommer inte kunna komma in i den där. Hur fan så det ser ut? Det är ju getingbo. Ja. Nej, vadå getingbo? Det är en glaskupol har vi kommit överens om. Du ser väl att det är ett getingbo? Äh, käft. Nu vet jag inte varför du är så där. Du, man skulle bara göra hela helikopeten i sån här... Do it. I sån här... Vad heter det? Varför går den så snett där? Vad är problemet? Jag vet faktiskt inte vad du har för problem. Den näst högsta, det var inte duct den. Duktjoin, hur ser de här ut då? Du kan vara duktjoin. Ja, det var ganska trevligt faktiskt. Då tar vi bort den här. Sätter vi in dem där. Va? Jag har ju byggt det likadant. Varför går du snett för? Ja, nu är du lite aggro här, känner jag. Ja, jag tog aggro. Jag är en sån här tank. Ja, det gjorde du. Ja. Den är på... Det är en sån här rescue-helikopter. Då har de en sån här duktgrej för att den ska vara så lätt som möjligt, förstår du. Ja!
Den är på näst högsta, den är på näst högsta. Det finns ingenting som skiljer den här. Fan, dagens sanning också kan jag meddela. Så. Den är mycket klenare i ena hörnet. Det är den, ja. Ja. Är du en liten klenis? Ja, helikoptern är en liten klenis. Det är den, ja. Ja. Ska vi se här. Jag förstår inte vad problemet är när den är symmetrisk och du ändå inte vill. Har jag satt? En två. Har satt dem lite udda här kanske. Ja, det kanske jag har gjort. Det kanske jag har gjort. Då provar vi att ändra där då. Det fint det blir. Det är fint det blir. Jajamän. Ska vi se, tar vi bort den där. Den sätter vi till. Ja, nu är vi på banan igen här. Slipper jag vara så arg. Ja, det är så himla otrevligt när du är så arg hela tiden. Ja, folk säger det. Jag vet hela inte. Tiden är du arg. Ja, nej, du. Jag funkar inte. Hjälpte inte det där så mycket. Den var snea. Och så fixade jag det och så hjälpte det inte ändå. Den är starkare på ena sidan av någon anledning. Fan vad fint det här blir. Nu ska vi ha någon sorts... Ja, nu ser ju jag varför. Va? Nu ser jag varför den är starkare på ena sidan. Har du trustat upp de olika? Nej, men den satt ett block fel. Det gjorde den, ja. Ja. Nu ska vi se. Endast ett litet block, då blir hela alltihopa förvrängt. Sätter vi den förvänt. På den där. Gammal champignon. Gammal champignon, ja. Underbart. Jag vet inte om man förväljer championer, men det var inte det jag skulle säga. Det var en kantarell. Förväljer väl murklor? Ja. Ja, men, nej, ja, men de kokar man väl typ 17 gånger innan de är giftiga. Det är ju för att de är giftiga, de jäklarna. Ja. Ja, det vet jag. Det vet jag. Ja. Nu brukar jag ju tycka att det är lite godare med råa. Giftiga saker. Vad ska vi ha för någonting? Fan, det här var en trevlig grej. Vad kan man ha någonstans? Den är framåt. Kan man ha de här, tror du? Den är tre. Aha. Fel. Nu då? Ja, den var lite trevlig faktiskt. Tre och den är tre. Nu jäkla ska allting vara rätt. Jajamän. Ja, nu vart det skillnad. Oj. Oj, vilken fin liten grej. Då kan inte den sitta där. Det fattar du väl, Whippet. Whippet! Vad gör du? Ja. Du har gått bort från helikoptertänket här. Ja, jag är inte färdig. Ja, men lugna ner mig lite. Ja, det tycker jag. Kan göra. Nu ska vi se. Vad ska man ha för någon metallkolumn? Är det de man ska ha, kanske? Vet ju inte du vad jag pratar om riktigt. Nej. Men jag tror att de kan bli bra som sån här tjuff. Ah. Du tänker så. Du tänker lite åt det. På den ledden liksom. Det här kommer göra så att hela skiten blir jätteostadig. Hur hög? Jag kan inte ha den här. Nej, det är helt okej. Kommer den ta i marken där? Vilken? Den står ju på marken. Nej, men jag menar de här, kolla nu. Den tar ju inte i marken. Nu då? Ja. Prova. Det vet ju inte du. Nej, icke. Räcker det att man har en... Ska vi se. Måste man ha en motor för att få någonting till att snurra? Ja. Är du säker? Ja. Ja. Kan vi ta en... Vi tar en button bara för att... Nej, fan. Nu la jag den rätt över motorn. 1, 2, 3. Kan vi sätta den här bak då bara för att... Så att det är en motor. Så. Ja, precis. Just det. Och så sätter vi en button här bara för att testa den. Och så drar vi button till motor. Motor till snurr. Och... Öser vi upp den här på högsta volym. Och sen pussar vi. Pussa här på den. Jaha, den är på liften. Den funkar inte. Nej. Nu då. Aha! Nej, vem fan? Den tar i marken, du. Gör den? Åh nej, det är precis att den inte tar... Vänta då får jag nog... Åh, vänta.
Vill den inte? Nej, den är precis att den tar i marken. Men då tror jag att jag får ta och lyfta upp den. Jag tror jag får sätta den här uppe istället. Där. Där kanske. Där kan jag sätta den. Åh, det här kommer bli så obalans. Vackert, Softis. Vackert. Jag tycker det här, faktiskt. Kolla, obalans. Det här är ju problemet. Jag får ha den så här bara. Det liksom, det går jättefort, men den ser ut som det går sakta. Även. Bara för att det snurrar så jäkla fort. Det är därför bara. Ja, jag hör dig. I hear ya. Varför är den så... Det var den jättetung fram. Otippat. Ja, det är otippat. Ja, det trodde inte jag. Som sagt, det är mycket lättare att bygga stora grejer. Och den här var inte så stor som jag hade tänkt mig. Nej. Så. Nu hoppas jag verkligen att den inte slår i backen. För då blir jag lite besviken. Ja, det blir jag. Kolla här, kolla. Ja, kolla. Det hände ingenting. Jo då. Är de på full spruta? Nej. Jag fixar. Nej! Rör inte! Vad arg han blev! Ja, tro fan det! Så. Så. Nu då. Det här är väl inte den. En av mina bästa kreationer, kanske? Det är det inte, nej. Nej. Det vill jag nog inte påstå. Nu slår den inte i backen i alla fall! Är du kortad av den, eller? Jag satte den högre upp. Jaha. Vilken ofantligt... Är det pinnar du har satt där, eller varför kan du inte justera längden på dem? Oj, får man också att... Ja, det är pinnar. Man ser sig ut som en helikopter. Ska vi se, kan man sätta någonting annat för att det ska se ut som att den fladdrar i vinden? Så blad. Blad? Bladen. Hur tänker du nu då, man? Såna här blad, är det någonting trevligt så där. Kan man, är det här ett blad man kan sätta dit? Nej, det är det inte. Det funkar faktiskt inte. Ja, skit igen. Kolla nu. Bam! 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 Det var någon som skrev det. Kan du inte sluta säga bam varje gång ni sätter ut någonting? Kolla här då. Ja. Bam! Bam! Jag är fan stolt, alltså. Det är synd att man inte kan bara ändra block. Ja. Istället för att... Åh nej, jag har ingen mitt på den här jäveln. Nej, det har ju inte jag heller. Det är därför det är så svårt med mittenpinnen. Är det? Ja. Du vet! Ja, jag hör dig alltså. Ja, nej det... Nu tog jag bort den där. Och den ska gå dit. Fan, gör vi det här då, Softis? Ja, jag gjorde det på sidan. Du måste ha sån här så jag kan... Så här, det blir snyggt. Aj, blir snyggt nu. Aj, vad sa du på sidan? Nej, oj! Ja. Nej, nu gick den av här. Det gjorde den, ja. Ja, det gick av lite. Aj, då. Ja, det gör nog inget. Jag kan fixa! Satte jag ut fel saker. Jag skulle satt ut en sån här. Satt ut en knapp. Det var jättefel. Hur lång är den här? 1, 2, 3, 4, 5. En. Så. 2, 3, 5. Så. Så. Jag kom på att den här jäveln skulle lyfta på något sätt också. Det har jag inte alls tänkt på. Jag har bara tänkt på utseendet. Ja, jag gjorde tvärtom istället. Jag försöker få den att flyga och sen kanske man kan göra någonting. Kan vi se. Kan vi koppla den på den motorn också? Jag måste sätta dit en switch istället, tror jag. Ja, det blir lite tråkigt med en knapp. Eller så tar man bort knappen. Ja, det kan man ju också göra. Men då kan du inte stänga av den istället. Nej, det kan jag faktiskt inte. Nu ska vi se. Vart är mina switchar? Det vet inte jag.
Det är synd att man inte kan köra från toalettstolen istället. Ja, ja, det är lite tråkigt eftersom den är trebred. Ja. Mm. Ja, vad jag håller med. Så. Konkreter. Nu då, nu kan vi trycka på en sån. Boom! Och inte av nu, snälla lilla flygplan. Flyg. Ni, underbart, säger jag. Jag säger bara underbart. Det säger du? Jajamän. Så är bort de här. Gå inte av nu. Det här ser åtminstone ut som helikopter om man har en riktigt bra fantasi. Ja. Typ. Just det. Jag väntar nu. Okej, nu stänger vi av den skiten. Ja. Stäng av. Jag skulle nog sätta det där på en switch och koppla det till sätet. Den är på switch. Om man kopplar till sätet då? Jag ska koppla till sätet. Men jag kan inte riktigt sätta mig i... Oj, nu har jag satt det här. Nu ska vi se. Nu är det thruster som gäller här då. Ja. Trust me. Trust on this alltså. Tror det räcker med 2 thrusters? Uppåt. Ja. Jag har 4. Det räcker inte med 2 thrusters uppåt. Vill du ha någon typ av balans så räcker inte 2. Ja, balans hade varit nice. Ja, du har dem i botten där, ja. Ja, okej. Okay. Nej, men du! Oj. Upsi! Jag måste sätta ut den på hissen igen här då. Ska jag majsa på dem här? Varför kan jag inte sätta den på hissen? Mer. Så. Jag får nog göra det. Jag kommer ju knappt uppåt med den här. Ja, men majsa du. Ja, jag gör det. Jag majsar på. Utan någon säger. 2 till här då. Ja, just det. Och så var det hissen. Ja. Jag är osäker på om det här verkligen kommer vara stabilt. Faktiskt. Jag tror inte det. Kommer inte jag så mycket framåt här, märker jag. Nu kan det hända att jag landar på dig här. Inte landa på mig. Ja, jag tror jag gör det. Det gör du. Det var precis vad jag gjorde då. Åh, herregud. Oh, det gjorde jag. Ajman. Oj. Nu ska vi se här. Jag tror jag får ta bort. Det här får vara ingången till den här. Annars kommer jag liksom inte riktigt åt den här. Så. Vad behöver vi mer då? Behöver vi en switch där inne också, tror du? Det tror jag. Spelar i och för sig inte roll vart switcharna är någonstans. Vi kan sätta ut ett par här. Sådär. Så att det lyser lite. Vad gör du? Vart är du ens en gång? Åh nej. Jag hittar inte dig. Nej, jag sitter fast upp i det. Det gör du, ja. Nu kommer jag nog ner igen här. Den nej, jag har sagt. Nu är jag nere. Ettan till den där. Very, very nice of this. Very, very nice. Så. Ja, jag kommer tillbaka nu. Så, vad är det här då? Vilken switch är det här? Det här blir 2:an då. Nej, men sådär. Åh nej, ska du ha dem där? Ja. Okej. Okay. Det kommer bli episkt, softies! Med tanke på att den är tyngre bak så, och du satte den där på mitten av den främre delen så kan det bli svårt med balansen. Jag kommer ingenstans. Nej, de är för klena. Men stanna! Jajamän. Kan du börsa dem på fullt ut? Jajamän, vänta. Kör dem fullt. Hur zoomar jag ut så där? Se. Se. Är du redo? Nej. Nu är jag redo. Vänta. Så, dra på snurret först. Ja. På med snurret. Så. Vänta. Ja. Kör då. Hej då, softies! Hej då, hoppa inte ur nu! Åh, jäklar! Vad den snurrar! Ja, vad hade du förväntat dig? Ja, det är... Jag gjorde en perfect landing, softies! En perfect tame! Oj, vad är det slår i? Oj, oj, oj. Oj. Fan vad jag kör in i träna hela tiden. Vi skulle ha tagit en platt värld. Ja, men... Jag kommer ut bort till gör dig. Gör det. Jag är en bit bort. Du är väl bort mot staketet? Ja. Jag såg vart du landade i alla fall.
Nice! Om du är kvar där. Ja då. Nu ska vi se. Om jag kan se dig här någonstans. Där ser jag något på backen. Det kan vara jag. Det kan vara jag. Ja, men det går bra. Dra på motorn. Så blir det nog bra. Jajamän. Softies! Softies! Hjälp! Jag kommer! Åh, oh, de bästa helikopterna i EU här alltså. Alltså, det är inte ni många som såg det här först, gott folk! Snyggaste helikopterna i EU! Åh, herre min jäs. Yes. EU? I Europa. Ja, ah, jo, det. Men oj, oj, oj. Kolla, den är ganska bra. Jajamän. Ja, men om jag kan också putta lite så här. Pusha så här. Boink. Det kan du, ja. Boink. problemet backa, är då. Jag kan backa med min, kolla. Jag skulle vilja ha något sätt i det här spelet som gjorde att det blev lättare att att bestämma vikt och motvikt och sådana saker. Ja. Så att det faktiskt blev... Hello! Hello! Fan, vad synd att det snurrar så förbannat. Snurrar ju en aning. Jag tror inte att det hade snurrat ifall du gjorde helikoptern jättetung och propellern jättelätt. Då tror jag inte att det hade snurrat. Ja, men kolla vad fin den är! Det är jättesmidigt, nu landar jag här. Nu är du på andra sidan kartan, så nu stannar jag här borta, tror jag. Nej, jag är inte på andra sidan. Jag landar jättefin. Kolla! Oh, jag ser ju perfect inte! Perfect ending. Jag kommer tillbaka till dig. Det tror jag. Jag kommer nu. Jag kan styra med den, förstår du? Jaha, jag kan också styra. Fast den styr inte så bra, bara. Nej, det är ju inte min heller. Men det går. Men jag är ute och flyger i alla fall, bara en sån sak. Jaha. Alltså? Ja. Fan, vad oväntat. Sen bara att den råkar flyga lite snett och så. Det är... Åh, jag ska göra en landing här uppe då. Ja. Kolla nu. Kolla nu. Du kan inte kolla, men folket kan kolla. Nej! Det var en... Ja! Nej! Det var nästan en landing. Oj, nu... Nu tror jag... Jag tror vi ger oss nu, tror jag faktiskt. Är du uppe på berget, eller? Ja. Ja, dit. Kommer nog inte. Jag kommer inte så mycket framåt. Nej. Kan man säga. Det gör du inte. Så fort jag har släppt ner den så att den lutar åt ett håll. Så här. Bow. Ja. Vad händer där? Jag kommer mer bakåt än framåt. Ja, men det är lite din... Ja. Bakåtsträvare. Nej, men. Det är lite så du jobbar. Det gör ingenting. Nej, så. Den här var ful och dålig. Skriv i kommentarerna. Nej, skriv inte ful och dålig. Då kanske någon tror att den pratar om min. Ja. Nej, den här var ju trevlig. Ja. Min var ju ofantlig. Min var ju, kolla här! Den är ju lite lik en helikopter. Jag ser ju inte! Nej, det gör du faktiskt inte. Då kolla här, vi är ju på olika världar. Olika ställen i världen, ja. Ja. Man måste först sätta på snurret. Ja. Så här. Jag tror att vi har lite att jobba på när det kommer till helikoptrar. Ja, jag tror att spelmakarna har lite att jobba på när det kommer till helikoptrar. Nu kommer jag, softies! Asså? Nej. Jag ser fram emot. Jag åker åt ett annat håll. Okej. Okay. Jag åker åt andra håll istället. Men jag åker i alla fall, bara en sån sak. Ja, det gör inte jag. Jag springer. Det gick fortare. Jäklar vad det snurrar alltså. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp för våra underbara helikoptrar. Glöm heller inte kommentera. Prenumerera och kika in Softies kanal. Jag måste säga att jag blev faktiskt lite halvnöjd med den här helikoptern ändå. Ja, kul. Ja, kul. Kul kille. Kolla! Perfect landing! Klappar! Klappar långsamt! Klappar långsamt! Ja. Underbart! Gott folk, vi ses i morgon. Hej då!